måste fylla på olja. Johan, du måste fylla på olja. Thank you.
Åh, fy fan. Ja, det känns i fingrarna alltså. Eller händerna. Ja, det blir lite bort. Ja, vilken bana ska vi köra då? Va? Vilken bana ska vi köra då? Jag vet inte. Ja, vi kör den där långa. Det borta. Slipper man köra bara vänstersväng.
den här banan känns det. Jag känner själv att den där banan, det känns mycket halare idag. Och jag har liksom alla dubb kvar ju. Nej, nu jävlar. Takbox också. Thank you.
filma lite på bilen. Lägga små fisar lite bara. Ja. Det är så jävla ont i höften. Aj, den där kanske man ska ta bort också. Det vore inte bra om den hänger efter när man kör. Det svänger ju bara vänster, så det spelar ingen roll. Ja, precis. Ska du sätta den på andra sidan? Ja, eller hur?
hur fan. Det känns i händerna. Jag såg nog ställa mig upp där för att man får tappa känslan igen. Men fan, precis i kurvan där borta. Det var ju det blir så jävla hårdpackad snö så att det är liksom det är bara det tror bara duk, duk. Alltså det ja, det finns några spår där som är ja, det dunkar ju till som fan i armarna så man ja. så man klämmer ju extra hårt för att inte liksom tappa bara, greppet. Det är egentligen bara hålla alltså styret släpper ju upp sig någon gång. Ja. Nej, det känns ju halare idag på något sätt, jag vet inte. Ja. Det är för att det inte är plogad och ren is, det vet inte om det är. Det är för att solen har legat på. Ja. Jo, men och sen är det mycket snö och sånt, då blir det ju halare också på banan. Och det är ju mer snö nu på banan än vad det var igår. Ja, det är. Grillar de? Fan, det skulle vara fint. Mertsa. Eller? Ja, måste få lite cirkulation i händerna först. Ja, gör så här.
Oj. Oh shit alltså. Nytt batteri också för att nu är vi fulladdat. Låt han bli lite varm också för nu har han stått länge också.
Va? Kan jag filma dig lite? Får du väl göra? Ja. Ska du stå efter kurvorna eller? Va? Ska du sätta den på hjälmen eller vad ska du göra? Jag vet inte. Fan, man är... Det är väl bara... Kan vi spänna fast den på din hjälm då, så kan man väl... Blick! Varför är du igång här nu? Jag vet. Ute och jaga eller? Vad vill du göra? Jaga lite Audi. Eller vill du jaga BMW kanske? Eller vill du jaga BMW?
måste ju åka ifrån mig på den där. Vad fan, hela handsken sprack överallt. Jag har andra handskar. Ja, jag tror jag vet inte om jag tog med. Åh. Oh. Någon att jaga. Det är väl vi. Är det någon bil eller? Nej, det är, han har ju kört fast. Det är bara att låtsas om som att det är helt. Sen är det bara femman stumt i kurvorna. Typ. Vi har tagit lite lugnt i början. Va? Vi har tagit lite lugnt i början, man får känna på i kurvorna. Ja.
hur mycket Johan gör, han ställer ner den här. Man känner ju. Jag litar inte riktigt på det här framdäcket. Jag tycker jag har bättre grepp. Jag tycker det är bättre grepp för det här. Än den här? Ja. Man kan lägga ner, alltså när dubbarna är med ut och sedan, man kan lägga ner den mera. Ja, de här är ju mera. Ja. Jag känner det liksom, det tuggar lite fram. Men det går ju. Frågan är om man inte slirar. Slirar på topprängarna? Ja, jag tror det. Ja, det känns som det när man skickar på. Det händer inte så mycket. Alltså man ser ju att det skinner också, gör det. Ja. Nej, det är lite slirar han, tror jag. Varmstarten. Säkert sur. Tryck in den där. Och sen kickar du några gånger. Kicka igenom. Växel i. Va? Det lät som du hade tvåan i. Ja, det är ju växel. Och varm start. Vad gör du? I alla fall. Nej, men det är, när du börjar åka då försvinner det.
filma med telefonen när du körde förbi, men alltså. Det hann man ju inte. Oh, nej, det måste ju att har du slagit av eller? Nej. Stopp. Vad fan är du växel i för? Det var svårt att hitta neutralen tyckte jag. Ja.